Ja, hej. Jag ska nu spela Ljus och värme tillsammans med vikingarna. När mörkret nu har sjunkit ned går jag stilla genom rummet och många känslor drar i mig. Vad ska framtiden ge? För det arvet du ska bära kan bli tungt att ta med sig. Kommer frågor, kommer klander, kommer misstanke och svek. Solen som gick ner ikväll, den ska skina.